Tjena, dags för en unboxing som jag egentligen ville vänta med. Som jag sa när jag öppnade de förra Nike ID så ville jag egentligen vänta tills jag hade alla tre paren. För att jag öppnade dem samtidigt av någon anledning. Men det var ju för att jag trodde att de skulle komma samtidigt och när jag beställde dem för lite mer än en månad sedan så var dagens datum det garanterade datumet och det brukar alltid bli senare. Typ en vecka efter jag lagt ordern så stora skorna nästan var klara, redo för att skickas. Första paret skickades och kom snabbt. Andra paret kom i rätt tid. Och det tredje paret, eller det fjärde paret så egentligen har jag ringt och mailat dem flera gånger för jag har inte ens fått ett mail där det står att skorna är färdiga. När jag ringer och när jag mailar och frågar dem så säger de att skorna är almost completed eller att de är ready to ship. Men jag har fortfarande inte fått någon bekräftelse mail. Idag mailar de igen och frågar vad som händer med något problem med den färgen eller vad det är, de silvriga skorna. Men de säger bara att de andra skorna har kommit i tid, vilket de tydligen vill ha beröm för. Och att de är ready to ship, sa de nu igen. Jag har fortfarande inte fått någon bekräftelse mail om det. I vanliga fall så får jag mail om att skorna är klara. Att skorna är redo att skickas. Att skorna är på väg med tracking nummer. Och sen får jag ett mail från UPS om att de har en leverans åt mig. Men ännu ingenting. Så, varför vänta med dessa? Det är bara till öppna. Dessa skorna ska vara, ska se här, detta var rose gold eller brons, då är detta guld. Så att, det var ju faktiskt som så att när jag beställde, eller de skorna jag ville ha egentligen från början var ju antingen då ett par nya guld för att mina gamla guld är förstörda som jag ser det så. Och sen så var det då att jag tyckte Rolls gold var snygga. Varför inte ta båda två? Och så var jag rädd att de skulle vara lite för lika. De vanliga guld och Rolls gold, det vi ska se nu. Så då tog jag silver också. Bara för att det inte skulle kännas som jag hade köpt två par som var väldigt lika, så köpte jag tre par istället där jag inte ens ville ha det ena paret. Nu är skorna här i alla fall. Och utan att ha dem så här och jämföra med sidan om varandra. Om jag bara går efter mitt minne. Så tycker jag att dessa ser exakt likadan ut. Och är ännu mer fläckiga och har märken och grejer än vad de andra har. Och prickarna här som skulle vara guld på dessa och rose gold brons på de andra ser ut att vara brons här också. Så vi får väl jämföra lite. Men som ni märker så var jag inte lika lyrisk över dessa. Ja, okej, det här är en skillnad och dessa är absolut mycket snyggare. Ska ni bara beställa ett par så tycker jag att ni kör på brons. Som är i samma färg som min iPhone. Detta är ju rose gold. Och prickarna är i samma färg. Jag ska ta på mig min nya kamerarigg. Så får ni se det jag ser. Rolls gold, gold, brons, guld. Jag kommer ut för rolls gold. De här är absolut mycket snyggare.
mycket pengar för de här Nike-skorna. 1800 eller 1850 eller någonting. Och kvaliteten är absolut inte toppen. Mycket limrester och grejer och... Ja. De förra Nike gjorde jag jättenöjd med. Dessa är jag inte lika nöjd med. Jag ska fortsätta med närbilden. Nu ska vi se om ni ser lite bättre den här gången. Jag tycker ju att här är liksom märken och fläckar och grejer. Och jag tycker dessa här var ännu sämre. Detta. Limrester. Och då ska vi se här. Prickarna tycker jag ju är i absolut samma färg. Och här som ni ser så tycker jag att att prickarna är ju i samma färg. De ser ut att vara brons på båda sulorna. De guldiga har ännu fler fläckar av märken och defekter än de i rose gold. Vi ser här. Så att ja, jag är inte lika nöjd med dessa. Dessa är absolut mycket snyggare. Ska ni bara ha ett par och ni vill ha en snygg färg så är det ju bronsen som gäller då. Så. Lite väl lika kanske. Har man inte dem på sig eller bredvid varandra så är det ingen som kommer att förstå att det är två par olika skor. Jag har ingen aning när de silvriga kommer. Jag ser fram emot dem mer nu än när jag beställde dem. Men än så länge så är dessa absolut de snyggaste. Och dessa här funderar jag till och med på om jag inte ska skicka bilder till Nike och gnälla. För det är limröst och mitt på. On foot och hur de är i storlek, det väntar jag mig tills jag har det tredje paret också. Men så här ser de ut så länge. Glöm inte, ge mig en tumme upp i alla fall. Kommentera gärna. Gör något. Så kommer det nog en video snart igen. Ja, nu har jag bekräftat att jag har samma färg på prickarna på sulorna. Det är brons speckles på båda sulorna. Och jag vet om att jag har beställt guldprickar på guldskorna. Så jag gick in på Nike ID för att se om det kanske var så att man bara kunde välja en färg på prickarna. Eller en sorts guld, för andra färger fanns det vet jag. Och nu när jag gillar Nike ID så för det första så strular sidan jättemycket. Och de har ändrat nu så att du kan bara välja de monofärgade. Alltså innan kunde jag välja annan färg på strappen, annan färg på insidan, snöre, lacelock, insidan och så vidare, så vidare, så vidare. Det enda du kan välja nu är en solid färg på hela skon. Lunalonsula eller vanlig sula, speckles eller inte speckles. Och när du väljer speckles, de här prickarna, så blir det automatiskt i samma färg som skon. Så när du väljer guld så blir det guldprickar, när du väljer brons så blir det bronsprickar, silver och silverprickar. Så att de har gjort fel, Nike. Och sen då så är det här en massa märken och scratches och limrester, så att jag kommer tyvärr mejla dem och gnälla, vilket är jättetråkigt, och då har jag inte ens prövat skorna. Jag vill inte ens tänka på att de kanske inte passar mig, som det har varit många gånger tidigare med Nike ID. Jättesyn att Nike har tappat så
förra gången var jag jättenöjd med båda paren. Och nu, nej. Skorna är ju snygga, absolut är de det. Men för de pengarna som man betalar, de kostar ju nästan det dubbla än vad på vanliga kostar. Och då ska de ju fan vara minst lika bra som en par vanliga after shelf, eller dubbelt så bra helst. Inte sämre. Inte bra alls. Uppenbarligen så har de strud med dessa skorna, för mina silvriga är ju fortfarande inte komna eller klara eller någonting alls. Och de har ändrat totalt i menyn. Nu kan du bara välja ovandel, sula, undersula. That's it. Innan kunde du välja precis allting som du kan vanligtvis hos i Nike ID. Så att jag kommer mejla dem och klaga. Snygga skor, men vad fan kostar de tre paren? Typ, vad var det? Nästan 7000 spänn. Inte roligt alls. Speciellt då det här att de får prickarna fel. Alltså det är ju jättetydligt att det är samma färg på de prickarna. Det är brons på de båda två. Ingen tvekan om den saken. Visst, det syns inte kanske på avstånd, men ändå. Jag har beställt skorna på ett sätt av en anledning.